Hejsan, Hans Andersson. Han heter jag, jobbar som arbetsledare på Svevia tankbeläggning. Nu har kärlen gått ur marken och det är dags att se över sin enskilda väg. För att få din väg i så gott skick som möjligt, plocka stenar som dyker upp på våren, hyvla vägen och dammbind. De vanligaste åtgärderna för att hålla din enskilda väg i gott skick, det är ju faktiskt att se över diken, vägtrummor och se till så man får bort vattnet, för vattnet är oftast det största problemet. De metoder man kan använda för den enskilda vägen, det är, har man grusväg naturligtvis så får man hyvla, se till så att man får bort potthål. Har man en belagd väg så får man se till att vårsopa. Åtgärderna just för din väg kan ju variera beroende på om du har en belagd väg eller en grusväg. Men tänk på vattnet. När vägen börjar uppvisa potthål eller krackelera eller spårbildning, då är det dags för dig att se över vägen och eventuellt lägga en ny beläggning. När det är dags för beläggning, då finns det några saker man ska tänka på. Till exempel, ska det grävas fiber? Ska det bytas strömmar? Då bör man göra det helst året före så det kan sätta sig riktigt ordentligt innan det är dags för en beläggning. De olika beläggningsåtgärderna som finns, det är att har man en grusväg, då lägger man någonting som kallas för IM eller alternativt IMT. Har man redan en belagd väg som börjar bli gammal och sliten, då lägger man en som kallas för JIM eller JIMT. JIM, det står för justering indränkt makadam som man lägger på en redan befintlig belagd väg som börjar bli trött och gammal och behöver ny beläggning. IM står för indränkt makadam och den lägger man på en grusväg. Tänk på att en tidig åtgärd oftast lönar sig på lång sikt.